Idag är det alltså ett nytt avsnitt av Smakstök. Hjärtligt välkomna. Idag så ska vi testa lite julmust här, så här i juletid. Mm. Med oss så har vi Carl, Jakob, Fiske, Maj, Danny och sen så har vi Tim som idag är mustmeister. Mustaline, som man kallas i folkmun. Bakom kameran hittar vi Alphastorm som just nu kollar mobilen istället för att hålla koll på autofokus. Vi har lite olika sorters julmust, 5 sorter. Vi har dels Zoynots, das ist fantastisch, julmust. Vi har, Apotek Arnes. Apotek Arnes, det är korrekt. Ja, alltså Apotek Arnes. Ja, jag vet inte. Yeah. Både... Det heter Apotekarnes. Apotekarnes. Men ja. Är det en svenska? Nej. Det heter Apotekarnes. Apotekarnes. Men inga Spanien har det inte ljud. Så att vi har alltså både med och utan socker. Vi har en Nygårda fatlagrad julmust som är lagrad på ekfat. Och sen så har vi den här sista, Nygårdas julmust. Så det här kommer bli en mustfest som heter duga. Uff. Har ni några spontana... tankar kring julmust? Ja, jag känner, jag och Jakob satt och pratade om det innan, att den där den lagrade julmusten på ekfat borde man ändå känna av. De har ju Nygårda där som gör den. De har ju typ 4 olika sorters. Ja, de har väl på romfat, konjak, kalvados och ekfat. De är svingoda allihopa. Mm. Jag tycker om dem jättemycket. Lite mer vuxna. Jag tror nog faktiskt bara jag har smakat den på ekfat och på romfat. Har du någon favorit av dem? Ja, det brukar bli Apotekarnes. Mm. Är det så? Mm. Mm. Känner alla till alla som är med i dagens video? Ja, ni som tittar, skriv en kommentar, känner ni till dem här? Vi har alltså Carl som är Carl Krok när vi spelar datorspel. Även känd som Mr. Trustworthy. Ja, vi har redan pratat om detta. Och sen så jag frågar bara ju. Jag sa inte säg vad ni heter, jag frågar, vet alla vem du är. Och sen så har vi Jakob som har bryggerikanalen, visst att det är bryggeri, fiskeflyg, snickare, duktig sådan. Som... ja, nej. Säg tack. Tack. Alltså, bara gas i Jakobs glögg. Så att, ja, glögg nummer 1 va? Eller... Jag sa det. Must nummer 1. Fina glas. Yeah. Ja, väldigt. Yeah. Säg bara till att ni inte har loggan mot kameran. Okay. Du blir... Nej. Vad känner ni? Ja, jag känner igen. Fan vad svårt detta blev. What? Nej då. Jo. Nej då. Är lite choklad i denna? Nej. Kaffe? Kaffe. Mm. Kaffe, ja. Mm. Fan, är det ekfat eller är det Zoynots? Är du där och snosar på dem lite mer tuffa? Ja, jag är lite mer laddy-daddy där. Jag vet inte hur era magar blir när ni dricker julmust. Min blir katastrof. Alltså sprutlackering. Alltså verkligen. Va? Ja. Efter klämma en sån flaska Zoynots. Alltså fy fan vad man kan måla. Fan, den kändes den var riktigt god denna. Jag tyckte inte den kändes så svår som du pratar. Är det så? Jag tyckte inte den kändes speciell alls. Nej, jo, men jag tyckte den var speciell. Mm. Har vi en gissning på dig? Ja. Ja. Ska vi börja med Jakob då? Zoynots. Zoynots. Det röstade jag också på, eller gissade jag också på. Ja. Carl. Jag röstar på Nygårda, den där med tomten på. Den längst bort till här. Samma här. Nygårda, med röd hatt. Jag vet inte. Fan, vilken man bara så direkt kommer känna här nu när man smakar på den, att oh, där här är denna. Ekfatet känns ju som om den är ju den som borde vara tydligast. Ja. När man får en alkoholfri, när man får sockerfri också, så borde det också vara en sån. Ja, det var bra bubblor. Här snackar vi bra bubblor. Samma sensations. Ja. Är detta... Då har vi alltså must nummer 2. Är det eken? Nej. Jag tror inte. Nej, det... Jo. Mm-mm. Jo. Jo. Nej. Jo. Nej. Eller? Det tror jag inte. Jo, det är eken. Det kan jag säga direkt. Alltså ekfart? Ja. Ja. Nej, det tror inte jag.
Du känner igen det direkt. Men jag kan också ha helt fel. Jag brukar tugga på pinnar. Jo, men denna var lite mer komplex i smaken. Tvek. Du tyckte jag tyckte det smakar liksom, smakar nästan lite kork. Ja, jag tyckte exakt. Det. Så, Jag tyckte detta var ett steg ner från den första. Ja, verkligen. Så, ja. Med den har alla gissat. Yes. Alla har gissat. Ska vi börja med mig? Jag var ju först. Ja, kan vi göra. Sist först. Jag har skrivit apotekarnas light. Det har jag också gjort. Det är fan sant. Nej, det är inte sant. För det var inte mycket... Är det eken? Vilken är... Alltså, du menar alltså, det är nygård? Nej, inte med den skumkrämen. Nej. Nej. Fast det var ju en fin skumkrona. Ja. Lightdrycker får den inte så fin. Ja, men ni ser skillnaden. Och de enda som skummar så mycket, det är fan det. Ta med apotekaren. Men tror, de tror du den ligger kolsyra och lagras? Jag röstar för också på eken. Jag gissar också på den. Ni har fel då. Två äckar mot två lightare. Det är tur vi kan tycka olika i alla fall. Ja. Tjusningen. Det var de sagt. Ja. Tjusningen med detta. Visst hade det varit tråkigt. De hade fel. Jag var först lite inne på att det kunde vara en Zynots. Men sen så bara, nej fan alltså. Det kändes spontant som det var en brist av socker. Mm. Bara så. Den föll på det liksom. Det var därför jag kände att ett litet steg ner från den första. Ja, jag har aldrig druckit Zynots, så min första gissning bara det var ju baserat på någonting jag inte har smakat innan. Ja. Mm. Kommer in någon annan, det vet jag inte vad det är. Visste ni att Coca-Cola pumpade in massa miljoner i, alltså när de marknadsförde i Sverige, för de ville få ut julmust. Jaså? De ville ta över platsen på julbordet, men de misslyckades. Och den är given. Vet jag vilken det är. Fan är detta? Kan jag ju säga direkt. Du var helt nöjd. Man tar facit hela tiden. Jag har inte råd med sånt här själv. Carl, han men sitter... Men det är ju bara de billiga kvar ju. Tim och Danny, jag tänkte på det här. När ska ni ut och testa burgare nästa gång? Jag hade jättegärna följt med, för jag har inte ätit på några veckor. Ja, jag minns ju senast man följde med och skulle käka burgare med Höganäs där. Satan, det fick man betala själv. Ja. Det är när vi hade fått rulljans på. Ja, det är så långt borta i tankarna, Jakob, nu, så du vet inte vad du snackar om. Jag tror jag är jävligt rätt på det. Jag är färdig gissa, va? Vi väntar på att Jakob ska släppa pennan innan vi börjar diskutera. Okej, ska vi börja med Carl? Apotekarnas light, va? Lightare, jaha. Mm. Apotekarnas classic. Regulär. Där ligger jag också på. Jag skrev Zynots, faktiskt. Jag tyckte... Ingen reaktion. Nej. Jag tyckte den var så söt. Nej, men jag tyckte den var lite mer komplex. Mm. I smaken. Ja, men sen får man tänka så här. Tim, han är jävligt lurig. Han står ju här och hör. Prova samma i två glas. Prova rulla runt den. Det känns inte som en vanlig Arnes. Jo. Nej. Smus, tycker jag. Prusigt. Prusigt. Jag tog en liten hutt av Jakobs. Glögg. Man hör Tim bara. Alltså det har fuldrikarna. Carl, hur ser 2020 ut? Nya projekt på gång. Ja. Jakob då? Nej, jo. Vi ska brygga öl. Mm-hmm. Mm. Mer om det. På internet. Ja. Intranet. Nej, det är väl inte så mycket. Ja. Och du då, Danny? Jobba med data. Ja, exakt. Retuschera film. Retuschera. Ja, ännu en to-do där. Ja. Animationer. Exakt. Den har inte kommit så jävla långt. Kanelgifflar. Ja, kanelgifflar. TRD. Ja, det är faktiskt ett och-tecken. Jaha, to be decided. Nej, det vet man ju så. Gör det så? Jag gör en 8. Va? Rövheten ska jag visa. Åh, herregud. Åtta, sen lite som spiller vi inte. Jag gör bara en sån här. Sen. Vadå, ska ni göra? Ska ni göra den som är den, det faktiska upptecknet? Ja, men det är den. Den är så. Ja, precis. Vad fan? Jush! Jävla hjärnsläpp jag fick. Puss nummer 4. Varsågoda. Tack. Oh, den här var lite blöligt så. Den kan man säga. Här har vi den. Jakob är bombis.
fan, det är skitsvårt alltså. Känner man på långa vägar det? Mm. Ekfar, eller hur? Nej, fuck! Jag är färdig gissad. Nej, men här vill jag påstå att jag känner en viss smak. Det har du sagt om varenda jävla jordbruk. Vad är det för smak du gör? Aspartamen. Jaha, det skulle vara sockerfritt. Ja, ja, kanske. Jag tycker jag känner det här. Ja, ja. Det är den, den lägger sig i hela flabben. Ja, ja, men kan jag skriva det? Jag har skrivit att det var äggfatet. Jag skrev att det var Nygårde. Vanliga. Ja. Rödmutter. Rödmutter, ja. Ja, jag tror jag är faktiskt riktigt spålad. Det var nog light faktiskt. Ja, nu när han sa det. Men det, fan, det är ändå lite så träsmak. Men det blir så att jag kan tycka att aspartam brukar träda fram väldigt tydligt. Skrev du att det var det då nu? Mm. Ja, du hade ju inte det öppet. Men jag kan ha helt fel. Det kan också vara äckfart. Det kan vara fan som helst. Ja, du är rätt känd för att ha fel. Ja, faktiskt. Mina smaklökar är sämst. Ja, här hör jag redan giss. Här kommer den äckfart. Här är den ju. Här är äckfart. Mm. Åh, nej. Här kommer äckfart. Är det så? Fan, den fina till sist. Nej, det här är inte äckfartet. Nej, det är fan tvek alltså. Ja, jag hade inte mycket annat att gissa på. Jag får ju skriva apotekaren. Ja. Jag får ju dra Nygård här. Tim har gjort sitt första jobb som mustserverare här på kanalen. Extremt intressant kanske. Så det ska bli kul att se påskavsnittet sen oss när vi testar påskmust. Fan, detta är apotekaren. Nej, ska jag vara helt ärlig, jag tror detta är Nygård. Men det är ju bra för mig i så fall. Ja, men vi har gissat, alla är klara. Alla nöjda, Tim är redo med resultaten. Tack för det en gång! Ha det gott! Hej då! Must nummer ett, Nygårda. Zoinots. Zoinots. Nygårda med tomten på. Det är Zoinots! Det är Zoinots. Det är fantastiskt! Det har vi skakat om hela listan, kan jag säga. Det var Theo hade rätt. Jakob hade rätt. Yes. Must nummer två. Nu har jag skrivit Arnes Light. Arnes Light. Eken. Eken. Har vi vattendelaren? Ah! Eken! Satan tar mig. Ja, Eken. Ja, mina smaklökar sitter! För första gången. Men nu går det åt helvete. Ja, jävlar, det går åt helvete på mig. Must nummer tre, Zoinots. Arnes vanliga. Jag skrev också Arnes vanliga här. Jag skrev Arnes Light. Tror jag det är Nygård. Nej! Arnes vanliga! What the fuck? Jag vet det. Tej, alltså. Vad står nu? Jag har inga rätt. Två poäng. Tres. Jag har en. Oh, vilken spridning. Nummer fyra har jag skrivit äggfatet. Nygårde. Arne Light. Zoinots. Arne Light. Vi har tittat. Så är ju det. Fan alltså. Det skulle inte varit tvärtom. Det är julmust jag ska hålla på med. Inte. Just man. Jag har verkligen inte glömt. Och sen så min sista var Arnes reguljär. Och min sista var äggfat. Nygårde. Och där har jag skrivit apotekarnes reguljär. Ja. Nygårde. Satan. Fan vad riktigt. Hur många rätt hade ni? Inte ett enda. Två. Alla. Jakob Wall! Herregud! Jag ska starta ett julmusteri. Ja. Gärna vad du satt alla smaker och bara satt och analysera bara rätt varandra. Ja, fy fan. Hur, du bara, var det renodlad skills eller var det... Nej, men jag tyckte, men man fick ju tänka lite. Ja. För det var just det här med Zoinots har jag, tror fan, aldrig druckit. Och jag tyckte den kaffen stack ut så jäkla mycket. Ja. Fan, jag har aldrig druckit en julmust som har smakat nej, så här tydlig kaffe. Samma. Du har alltså suttit och kollat på vad den innehåller. Och lite fuskat här på vägen. Nej. Jakobs nya företag ska äta musta. Smaken. Ja, men och jag har ju inte druckit så här innan. Så det var ju det att den stack ut väldigt mycket. Jag försöker bara, du fattar det. Ja, det gör jag inte. Nej, och sen var det just den. Denna smakar man trä direkt. De sen apotekaren så Nygård hade jag, det var bara en tur. Mm. Men lighten var alltså.
Koffe. Men nej, den är smärtan, vad känner man direkt? Men nu när du smakar på den och du häller upp den i flaska så är det skitsugen. Ja, såklart. Har Tim något att tillägga? Jag har lite mer. Nej. Vi gjorde han nyss. Jag fes rätt när jag är en must. Det smakar kaffe. Men den var inte dum. Nej, den var jätte... Ja, men luktarna. Det är fantastiskt. Jag hade inte kunnat ett jävla jota om julmust. Det hade varit på samma nivå som glöggen för mig. Jag bara gissat att jag är apotekarnas vanliga. Det enda jag kan. Ja, men exakt. Men måste du känna kaffe. Det var väldigt intressant att se det från andra sidan. Och få tänka ut vad man skulle leverera. Och höra hur jävla fel vissa var. Och hur jävla rätt andra var. Och bara höra diskussionen. Bara, där kom äggfarten. Så var det jävla sockerfri. Ja. Ni får se till att lämna en like på videon. Lämna en fin kommentar också vad ni tyckte och tänkte om våra utlägg här. Och sen så, som Theo brukar säga, slå igång den här lilla klockan, va? Prenumerera på kanalen. Och sen så finns ju boysen i beskrivningen, de som vill dela med sig av sina projekt. Visst att hans julmusteri. Yeah. Ja, vi har rebrandat oss helt 2020. Bara julmust. Sen får ni ha det fortsatt bra i juletider. God jul! God jul! Hejdå! Hej!